Svenskarna Albeck klack sparkar bollen vidare för, från Alexandersson till svensk möjlighet. Elmander får bollen utav Anders Svensson, kommer till straffskottskanten, bra läge, skjuter där. I mål! Mål! Johan Elmander, 1-0 till Sverige. Här kommer svenskarna utifrån vänster, Willemsson har med sig Albeck. Bollen ifrån Albeck som är alldeles fri. Han är fri och skjuter, där är en dragning. Öppet mål, Albeck gör mål! Det är inte sant, det är inte sant, det är 2-0. Oj. Marcus Albeck efter att Rami Shaban gjort århundradets räddning på Råsunda. Det är ett fotbollsmirakel. 2-0.